Hej, god morgon, god morgon. Välkommen till Järnkoll. Äntligen är det fredagsbaken. Hur känns det? Härligt, härligt. Härligt, det är bra. Du, jag har jättemycket pengar att dela ut, det vet du va? Du sitter och dricker lite energidryck här på morgonen. Det är bra. Du, jag säger så här. Nu är det bara att hänga. Hallå ja! Hej, välkommen till Game On. Picasso heter jag. Spaken Anders, du är baken. Du är laddad. Jag hörde det bra. Du, innan vi gör någonting så ska jag, har jag faktiskt med mig Micke här från igår. Som ska få spela jackpot.